Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan och idag så spelar jag in den här videon på en mikrofon ifrån Elgato. Ja, man har ju alltid tänkt på streaming när man hör Elgato, men de har inte haft kanske det absolut viktigaste för att streama, nämligen mikrofonen. Nu så är det ändring på det, för nu har de lanserat Wave 3 och det är den jag pratade in i, och Wave 1, lillebrorsan till den. Som ni ser så sitter den på en arm och på en shock mount, men jag kommer även lägga till ett popfilter sen, och senare i videon kommer vi även gå igenom alla de här tillbehören. Wave 1 kommer jag däremot låta vara på sitt original tillbehör, alltså det här lilla stativet, vilket även Wave 3 kommer med i standardutförande. Och senare under videon kommer jag också byta till Wave 1 så ni får höra hur den låter, men de har samma mikrofon i sig så det är väldigt mycket som är likt. Och vi kan väl börja på den änden, alltså vad som är likt med dem, för båda är streaminginriktade mikrofoner med kardioidmönster, alltså att det tar, som man ska säga, ett hjärta här framåt och är gjord för att en person ska prata in i den framifrån. De är båda också utrustade med samma mikrofon, en högpresterande kondensatormikrofon, och de har också båda Wave Link, en mjukvara för mixing som vi kommer att prata om lite senare i videon. Men sedan har de också ett par fina extra funktioner som sitter inbyggda i själva mikrofonen. Dels har vi ett popfilter inbyggt här, vilket är väldigt trevligt för det hjälper till att ta bort de här skarpa ljuden som är jobbiga att lyssna på. Men de har ju också då ett extra tillbehör ifall man vill få ännu bättre skydd emot det. Men sedan så har de en väldigt intressant grej som de kallar för clipguard. Och det är för att, ska man säga, när man tar i taket, när man pratar väldigt, väldigt högt, så bryter ju vanligtvis mikrofonerna och så blir det bara hack i ljudet. Men med clipguard istället så kommer den komprimera det ljudet, eller ska man säga mixa om det, så man fortfarande får ljud, så den bryter inte, utan den, ja, ska man säga, tonar ner det höga ljudet istället. Vi kan väl ta och testa det. Nu kommer mina kollegor i rummet bredvid undra vad som försiggår och kanske komma inspringande. Vi får se. Väldigt högt! Prata högt! Skrika! Ja, det är awkward att stå och skrika sig själv i ett tomt rum. Men i alla fall, får se om det funkar. Ja, jag fick ta och pausa inspelningen där bara för att höra hur det lät, och ja. Den bröt inte, vilket är väldigt imponerande. Så brukar du ragea när du spelar, kanske redan här är micken för dig. Övriga saker som de här två delar är dels att båda har USB-C, vilket är väldigt trevligt att se, och enklare då att hitta en ny kabel ifall man skulle behöva byta för en ny längd. Och sedan så har de också en 3,5 mm med monitor. Med andra ord kan du dels då lyssna igenom den här, att du har bara ditt vanliga spel- och musikljud, men att du också då kan höra ljudet ifrån mikrofonen i lurarna, vilket är väldigt trevligt att se, höra. Ja. Övrigt som är likt är designen. Wave 3 är något högre för den har lite fler funktioner i sig, men de delar samma designspråk, så det är ganska nedtonad, den här klassiska gammaldags mikrofonstylen, eller om man ska kalla den estetiken. Matt svart, väldigt trevlig, och väldigt många som kommer få den att passa fint där hemma. Det medföljande stativet är ett litet bordstativ som har en väldigt tung och fin bottenplatta med gummi under, så den sitter stabilt. Och så har vi en gaffel här i plast som gör att vi kan vrida och vända på den, och sen så kan vi ta loss den och sätta dem på andra tillbehör. Så vad skiljer då egentligen mellan de här två modellerna? Jo, Wave 3 har lite bättre elektronik i sig. De delar ju samma mikrofon, en väldigt högpresterande sådan. Men här har vi bättre till exempel ADC så att vi får högre samplingshastighet. Så här är det upp till 96 kHz. Vi har också andra funktioner på själva mikrofonen. På Wave 3 så har vi det här vredet här nere. Det är ett multifunktionsratt, eller vad man ska kalla det. Där vi kan klicka in så vi får olika funktioner. Det första läget är gain på mikrofonen. Det andra läget är headsetvolym, alltså ifall du kopplar in ett headset till den. Och det tredje är en mixer för hur mycket av mikrofonens ljud som du vill att det ska blandas in i headsetvolymen. Och mute-knappen är istället en kapacitiv sådan som sitter ovanpå. Nu ska jag inte klicka på den av misstag så att ni, ja, inte hör mig längre. Men i alla fall, jämfört med Wave 1 däremot, så är själva mute-knappen den här vredet eller volymhjulet. För på Wave 1 här så styr det här hjulet bara volymen på headsetet, och trycker man in den här knappen så är det mute. Gain får du istället ändra i mjukvara. Och vid det här laget så har ni förhoppningsvis en bra uppfattning om hårdvaran och hur det låter. Men vi har ju också mjukvara att prata om, för de har väldigt, väldigt trevlig inkluderad mjukvara som heter Wave Link. För det så tänkte jag ta och byta till den här Wave 1 istället, så ni får höra hur den låter. Och Wave Link, som vi ser här, är en så kallad digital mixer. Och mixer vill man ju ha som streamer så att man bättre kan kontrollera olika ljudkällor, så att man exempelvis inte behöver lyssna på samma musik som sin stream spelar upp.
för man kanske inte alltid har alla royalties som man behöver för att lyssna på den musiken, så då kan man då ställa in till exempel att man själv lyssnar på annan musik än vad sina tittare gör. Sedan så har vi också upp till 8 stycken källor här som vi kan inkludera, där vi då kan individstyra alla de här källorna på detaljnivå, så att vi ser här då till exempel på system, om vi drar ner den till 18%, så ser vi att vi kommer höra 18% av den, men vår stream kommer i sin tur höra alla 100. Sedan så kan vi också detaljstyra till exempel mikrofonen. Som sagt hade ju Wave inte gain på själva mikrofonen och inte heller en mix, men det kan man då sätta på här istället. Vi ser också att vi kan stänga av clipguard om man skulle vilja ha det, plus att man kan lägga till en enhanced low cut filter. Och allt det här kan vi ha som en egen output, till exempel i OBS har som en master audio source, så att vi då gör alla inställningar här i programmet istället för OBS, vilket är väldigt trevligt. Och de har också stöd för Elgato Stream Deck. Och att få med en sån här mjukvara som ger oss mixer för 8 stycken källor på en mikrofon som kostar under 2000 kronor är väldigt, väldigt trevligt att se och kommer bespara många första gång streamers ganska mycket investeringspengar, för att de då snabbt och smidigt kan komma igång med en färdig lösning på det här sättet. Och det är superenkelt att bara lägga till nya program som egna källor om man till exempel vill ha en specifik mixing på ett specifikt spel till exempel. Ja, så ser Wave Link ut, som är ett väldigt, väldigt trevligt program som jag tror många av er kommer ha väldigt trevlig nytta av. Och så lät Wave 1, men nu är vi tillbaka på Wave 3, för den sitter ju nämligen på en arm, och det är det vi ska prata om nu, nämligen tillbehör. Och det jag använder här är ett multimount, vilket är ett bordsfäste som går att expandera och dra i olika längder. På det sitter deras Flex Arm Kit, som är en förlängning med många olika leder som går att vrida åt vilket håll man vill, så att man kan hitta precis rätt vinkel för det man ska göra. Och längst ut här så sitter ett shock mount som bara är att skruva på, det är inga konstigheter överhuvudtaget. Och sedan så kan jag ta och poppa på popfiltret också nu när vi ändå är igång. Och det här popfiltret bara man trär på, och det funkar både då för det här shockmountet, även utan shockmount, eller på det här bordstativet, så det är en all-in-one lösning. Men sedan så har vi också några andra alternativ, där ibland så har vi den här bjässen. Det här är en väldigt tung fot som vi kan sätta det här multimountet på för att ha det på golvet istället ifall man så skulle vilja, till exempel att ha som stående mikrofon. Och jag skulle säga att den passar smörsångare upp till ungefär 1,90 i längd. Sedan så får vi också med till själva mikrofonen en adapter för att använda den med andra boomarmar ifall man så skulle vilja. Och sist men inte minst så går det också att bygga på det inkluderade bordstativet. De här rören här är modulbaserade och de är 5 cm styck. Så kan man då bygga med flera på höjden, så de säljer ett 2-pack så att man kan bygga till en decimeter. Men det tror jag var allt här med vår genomgång av Elgato Wave. De har utan tvekan ett väldigt trevligt ekosystem här som dels har 2 stycken nya modeller som, jag vet inte hur de låter, men det får ni avgöra. Väldigt trevliga tillbehör, men framförallt en väldigt, väldigt bra mjukvara i Wave Link som streamers verkligen kommer uppskatta. Men nu så vill jag att ni hoppar ner i kommentarsfältet och berättar hur det här har låtit. Här nere någonstans hittar ni också länkar till alla de här tillbehören och mikrofonerna ifall du själv är intresserad av den här modellen. Men annars så tar jag tackar för den här gången. Jag är Johan Pinet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess.